Marcus Holgersson, hur stora var det att du skulle stå här just idag för några dagar sedan? Några dagar sedan så var den ju inte alls stor, men det är klart man följer med i rapporteringarna och vet vad som händer och sådär, men att man ändå skulle stå här, det är ju, var ju väldigt, väldigt oväntat. Men desto roligare när Hamren ringde igår vid lunchtid. Vad tänkte du när han ringde? Vad är detta för nummer? Nej, det var väl... Du hade inte det inlagt? Nej. Jag hade inte det inlagt, så det var... Nej, det var en rolig överraskning. Och det var inte så du kände att det är någon jävel som ringer och driver med? Nej, jag kände igen dialekten direkt, så det, och det kändes seriöst. Och sen ringde Albeck på det också, så det blev... Ja, det var väldigt oväntat men roligt. Berätta lite om hur... var du befinner dig i klubblagssammanhang och sådär, om folk som har lite dålig koll på efter att du lämnade allsvenskan hamnade i USA? Jag kom till Hasselback och New York Red Bulls och spelade där i 2 år och lyckades vinna ligan sista året, vilket var väldigt roligt att få med om den uppgången, för New York Red Bulls hade inte vunnit speciellt mycket tidigare och ingen jättetradition på lång klubb heller, så det var jätteroligt att få med där och vinna. Sen så blev det en tur till Wigan utanför Manchester, vilket var en jättebra tid. Vi spelade jättebra och gick hela vägen till slutspelet för att ta oss till Premier League, men misslyckades där mot QPR som gick upp då, och tyvärr fick jag inte spela så mycket, men det var roligt att få med hela vägen. Sen blev det förra året med 4 matcher i Allsvenskan med HIF, och härligt för att spela på Olympia igen för Helsingborgs publiken och visa att man har utvecklats. Och sedan fick jag chansen på ett nytt äventyr nere på Cypern, som är inte många kanske har så stor koll på och inte så exponerad i media, men det är en liga som har topplagen, skulle jag vilja säga, de 5 bästa lagen där är väldigt bra, och bland annat har du Apoel med i spets som spelat i Champions League och Apollon. Det är mycket brassar och... Ja, det är både och. Ja, det är mycket brassar, lite spanjorer och mycket sydamerikaner överhuvudtaget. Men även nu blir det mer och mer influenser från östsidan, östra Europa. Så det är en liga som var väl kanske bättre för 4-5 år sedan. Men jag skulle vilja säga att de är ändå på väg nu igen och på väg att bygga någonting. Och får man då Apoel och har dem in i Champions League år efter år, så blir det ju, det genererar mer till hela ligan. Så det, jag skulle vilja säga att topplagen är väldigt bra och botten är lite sämre. Hur tror du att Erik och Boysen har haft koll på det, eller tror du de går på någonting annat här? Nej, du har inte sett dem på besök, utgår de från? De har nog inte varit på besök, även om det fina värdet kanske kan locka, men jag tror inte de har varit på besök. Sen så är ju fotbollsvärlden så liten idag med all teknik och allting, och jag hörde här att han hade sett bland annat 2 matcher, så åtminstone 2 matcher, så lite koll har han i varje fall. Så det är, sen så är det kul att man blir premierad nu när man känner att man har gjort en väldigt bra säsong och fått spela flest minuter i laget och haft stort förtroende för tränaren. Så det är kul att få avsluta säsongen med och få vara med här. Fantastiskt. Fin sorg, jag gillar den. Du också, utgår jag också. Lycka till. Tack.